Hej och välkomna till Skissernas museum. Jag heter Linn och jag ska ge en liten introduktionsvisning till det här museet. Skissernas museum är ett museum som handlar om konstnärliga kreativa processer och om offentlig konst. Det är alltså konst som går att hitta i olika offentliga rum, till exempel skolor, bibliotek, torg, sjukhus, alla möjliga platser. Det här museet startades som ett arkiv redan 1934. Det var en konsthistorieprofessor här vid Lunds universitet som hette Ragnar Josefsson som var väldigt intresserad av den konstnärliga processen just, och han kallade det här för konstverkets födelse. Han insåg, eller fick en idé, att det skulle vara väldigt bra att studera just skisser och modeller, förlagor till offentlig konst, för att få reda på mer om just det här med kreativa processer. Så att det första han gjorde var att han gav sina elever 10 kronor var där de skulle åka hem över ett skollov för att de skulle köpa vykort av olika offentliga verk från deras hemtrakter. Han tog också kontakt med olika svenska konstnärer som gärna ville skänka skisser och modeller till museet. Dels så kan man tänka sig att man som konstnär har väldigt mycket material och kanske har svårt att få plats med allting. Och sen var det också så att det fanns inget större ekonomiskt värde på skisser under den här tiden. Och anledningen till att man valde just skisser och modeller till offentlig konst är för att det är en typ av konst som lämnar väldigt mycket spår efter sig. Offentliga verk kommer ofta till genom en beställning, eller det kan också vara genom en tävling. Och då vill man ju som konstnär kunna visa sin idé för till exempel en jury om det då är en tävling. Sen är det också så att offentlig konst, det skapas ju för att kunna finnas i och förhålla sig till olika offentliga rum och ganska ofta till exempel stå utomhus. Så att man behöver ofta jobba och göra mycket förstudier och ta fram materialprov. Idag har vi över 30 000 skisser och modeller här på museet. Och i den här permanenta samlingen så visar vi dem i en så kallad salongshängning. Och det kan också påminna om en konstnärsateljé och det här kreativa kaoset som kan finnas där. Nu ska jag berätta om en av de konstverken vi har här på museet. Och det är den här modellen. Det här är en modell som är i mindre skala till ett färdigt större konstverk i brons, en bronsskulptur. Konstnären heter Marianne Lindberg de Geer och verket heter Jag tänker på mig själv. Och det vi ser här, det är 2 kvinnor som är avbildade precis som de ser ut, deras kroppar. Om vi tittar närmare på det här verket så ser vi att båda kvinnorna har samma ansikte. Det är konstnärens ansikte, alltså Marianne Lindberg de Geer, hennes eget ansikte på båda kvinnorna. Och det här är någonting som Marianne Lindberg de Geer ofta använder i sin konst som ett grepp. Hon sätter in sitt eget ansikte och sig själv i olika sammanhang. Det som är väldigt intressant med det här konstverket det är att det blev otroligt kontroversiellt och utskällt när det blev färdigt. Det blev färdigt år 2006 och det står utanför Växjö konsthall. Det var jättemånga som skrev in i tidningen, insändare och protesterade. Man sa att det här konstverket förfular stadsbilden, att det uppmuntrar till ohälsosamma livsstilar bland annat. Och det har också blivit vandaliserat ganska kraftigt. Alltså det har blivit klottrat på. En av de här kvinnorna har också blivit avsågad vid fotknölarna. Det har också blivit omhändertaget. Och man har till exempel satt kanske en mössa på de här kvinnorna eller gett dem en handväska eller så. Och det är intressant när man tänker på det just hur man kan interagera med den offentliga konsten till skillnad från konst som finns kanske på ett museum. Det som jag tycker också är väldigt spännande med det här verket det är just att de här kvinnorna är i vanlig människostorlek. Och när vi tänker på hur vi är vana vid att se människor representerade dels i konsthistorien men också i den offentliga konsten så vi är vana vid att se människor väldigt stora, monumentala och ofta väldigt idealiserade. Så att det här verket lyfter väldigt intressanta frågor just kring vilken typ av kroppar inte minst men också
vilken typ av människor som finns representerade i den offentliga konsten. Om ni vill se fler videos från Skissernas museum så får ni gärna kolla på vår YouTube-kanal.